Kapitel 21. Tredje samtalet. Insikt, tilltro, hopp, möjligheter, respekt, överenskommelser, förståelig, glad, bra. Vill du ta upp något idag? Tack för att du frågar. Hur länge kan vi prata? Ungefär 20 minuter. Det räcker gott och väl. Jag har ett par frågor som jag vill ta upp. Nu är det så att jag är väldigt glad över att min mor har ringt och aviserat att hon har möjlighet att komma hit till steg 2 för att hälsa på. Och då undrar jag om hon kan bo i prästvillan i gästrummet där. Det ska nog ordna. Du får boka gästrummet. När kommer hon? Om några veckor förmodligen. Hur länge stannar hon? 2 dagar. Det går nog bra. Det är säkert inga problem. Kostar uppehället här någonting? Ja, du får höra på steg 1 om priser. Har du någon uppfattning? Ja, jag tror att du betalar separat för rummet och sängkläder och så tillkommer för mat också. Okej, sen är det så här. Jag vill göra en resa. Jag hade egentligen planerat att resa till Amerika, New York, en weekend. Men det får bero. Istället vill jag åka till Mallorca 2 veckor. Går det bra? Mallorca? Ja, jag har räknat på det, skrivit ner en del och tittat på priser och i annonser. Jag beräknar att åka när mor varit här. Ja, Felix, rent spontant tycker jag det är okej. Okay. Jag vill ta upp till personalgruppen innan jag kan ge något klart besked. Jag förstår. Jag vill verkligen det här. Du har varit både i England och Danmark längre permissioner och klarat det bra. Jag ser ingen anledning till att inte även det här skulle gå bra. Men jag återkommer. Då håller jag där för idag. Under sommaren år 2000 händer 3 stora saker. Bandet ger ut sin sista skiva. Felix mor kommer på besök och låter Felix förstå att hon uppskattar Felix rökstopp. Senare åker Felix till Mallorca 2 veckor. I ett samhälle som heter Santa Ponsa. Semestern på Mallis är över förväntan. Han blir placerad på ett mellanklasshotell tillsammans med resenärer från Storbritannien. Redan första dagen hittar han ett favoritställe precis i anslutning till hotellet. En uteservering med god service. Den kvinnliga ägaren driver dessutom en souvenirbutik tvärs över den stenplattbelagda uteplatsen. På uteplatsen finns såväl restaurang som hotellentré och en välbesökt musikrestaurang samt en bordell. Varje dag äter Felix frukost, lunch och middag och kvällsmat på restaurangen. Efter lunch brukar han gå in till souvenirbutiken och bjuda på en tavla som står i skylten. Priset är 3800 pesetas. Ett hantverk bestående av knopar, miniatyr och diverse båttillhör i miniatyr. Tavlan är cirka 35x30x5 cm. Felix räknar av 200 pesetas per dag han ska vara där och börjar med att bjuda 1000 pesetas. Innehavaren är omutlig. Felix återkommer varje dag under en vecka. Och efter ett tag börjar ägaren till butiken bli lite mer uppsluppen och hon skrattar gott åt Felix när han kommer in på sin dagliga visit med 200 pesetas högre bud. Men sänka priset kan hon inte tänka sig. Felix förlustar sig gott under semestern. Om dagarna brukar han ta långa promenader och på kvällen händer att han bjuder flickorna på bordellen på champagne och testar sin mottaglighet. I början på sin andra vecka anmäler han sig för en utflykt till en av Europas mest välrenommerade scenshower, Sonnamar. När han väntar på bussen kommer en ensam kvinna ut från hotellet. Felix frågar om hon vill bli hans bokstav under showen. Hon låter sin mogna, kvinnliga blyghet spela och accepterar lite obestämt. Felix förklarar på bussen till showen att han varit i Santa Ponsa en vecka och att han ska stanna en vecka till innan han åker hem till Sverige. Kvinnan som heter Monica säger att hon nyligen kommit ner till Mallorca och att även hon stannar 2 veckor. Monica är välberest. Hon berättar att hon varit på jorden runtresor 2 gånger och att hon en gång blivit tillfrågad om hon ville ställa upp på Beach Race i LA. Felix känner sig upprymd i Monicas sällskap. Showen är bra. Fantastiska dans, sång och blandade shownummer. De äter och dricker gott. Monica tycker om vin så hon tar några glas. Men Felix nöjer sig med juice och vatten. Under tillbakaresan kommer de överens om att äta middag nästa dag. Felix är glad att han fått sällskap på sin resa. Monica bor på samma hotell så de ses ofta.
Felix gillar Monica. Hon är både trevlig och snygg. Dagen efter de träffats första gången äter de middag på en fin restaurang medan solen går ner bakom klipporna längst ut på udden på andra sidan viken. De promenerar längs strandpromenaden till hotellet och Felix tackar för en trevlig kväll och ger Monica en godnattpuss på kinden. Nästa dag går de en lång promenad bort till klipporna när solen gått ner. Monica berättar att hon varit inköpare på TV4 men att hon slutat och att hon nu mer var rektor vid en skola utanför Stockholm. Det enda samröret hon hade med TV4 var att hon satt i styrelsen för Bingolotto. Felix berättar om huvuddragen under stora delar av sitt liv för Monica under tiden som de går stigen längs stranden. De passerar flera hotell, solbadare, strandflanörer. Längst ute på den höga klippudden finns ett hotell med en stor lobby där Monica och Felix slår sig ner i en soffa och tittar ut över havet genom stora panoramafönster. Långt där nere passerar båtarna med turister som varit på sightseeing en bit ut i Medelhavet. Du har visst gjort allt du, säger Monica. Felix skrattar lite. Du pratar om att åka till Palma. Imorgon, ja. Här är vackert. Ja, de har varit i paradiset också. Sommaren 2000 är fin. Tavlan blev Felix för ursprungspriset. På hösten 2000 besöker Felix Monica i Stockholm. De äter på Gyllene Freden och ser Rhapsody in Rock. På Globen. Monicas väninna med. Hon jobbar på Handelsbanken och har nyligen flyttat till ny lägenhet på Kungsholmen. Felix mår ganska bra, men det är något som fattas. Han känner sig ensam trots att han hittat tillbaka en bit på väg till ett värdigt liv. Monica är rar och så, men lite för dominant för Felix liv. Han känner sig mentalt underlägsen. Hon skiljs åt för den här gången och pratar fortsättningsvis bara vid per telefon en tid framöver. Under hösten 2000 kommer det viktiga steget att sluta med medicineringen. Felix har haft hjälp av medicinen mot sitt dåliga mående en tid, men nu är det dags att sluta. Felix klarar det bra även om det finns mycket motstånd till hans ställningstagande. Några av personalen stöttar Felix och andra är tveksamma till att sluta medicinera. Efter några månader känner sig Felix trygg och hans terapeuter uttrycker att Felix har lyckats. Diskussioner om utflyttning börjar ta form och den 11 januari 2001 flyttar Felix till en utslussningslägenhet på Fredsgatan i Hör. Omställningen från att bo i ett kollektiv till att vara ensam i lägenhet blir svår för Felix. Helt plötsligt försvinner det goda måendet. Han befinner sig ensam och utlämnad i en ny stad. I en om en modern och något sån här möblerad lägenhet så ändå på det hela taget ganska intetsägande och opersonlig miljö. Dagen han flyttar in är ganska konstig. Han anländer med sin terapeut vid lunchtid. Vid parkeringen står en man och ansluter motorvärmaren till sin bil. Felix undrar om det finns någon gemenskap här så han tittar inbjudande på mannen. Mannen tittar upp men slår snabbt ner blicken och fortsätter med elanslutningen. Felix får fram ett litet tafatt och går nedslagen in i lägenheten. Han sitter hela helgen vid köksbordet och tittar in i väggen. Då och då kommer folk att gå förbi på trottoaren utanför. Anonymt och sterilt. Felix undrar om folk i allmänhet har någon kännedom om människorna från behandlingshemmen. Vid ett tillfälle frågar han sin terapeut, men han svarar undvikande. Felix känner hur frågan om främlingskapet och samvetet skapar maktlöshet inom honom. Har han rätt att ta plats här? Han känner inte det. Är han omtyckt här? Han tror inte det. Han känner ett tryck på sig som säger honom att ska han bli accepterad här så måste han kämpa sig till den respekt han vill ha. Eftersom han är ensam så kommer hans behov av att vara omtyckt bara tillfredsställas av honom själv. Möjligen av ett och annat mysprogram på TV och radio. Någonstans tycker han att han redan kämpat klart den här kampen. Att åren på behandlingshemmet med den tuffa avgiftningen och så småningom den tilltagande tryggheten i sin drogfrihet, det måste vara värt någonting. Men nu börjar han så smått inse att han återigen var lika ensam som han varit under tiden i Göteborg. Han var utlämnad åt sig själv.
Ensamheten väcker kamplystnad hos Felix. Han vill inte handla i hör. Han tar tåget till Lund och gör sina inköp där. Han börjar filma med videokameran han fått efter sin styvfar. Han gör 6 filmer på en vecka. Han skriver en bok i dagboksform om sina besök i Lund. Dessutom genomgår han en behandling mot sin gudsot i Lund. Hans rättstvist om vårdkostnader har han fört vidare till Europadomstolen efter att han avvisats av den svenska regeringsrätten. Han tar långa promenader och ser i stort sett alla nyhetssändningar. Efter att ha suttit i samtalsterapi under nästan 4 år blir tystnaden tung för Felix. Dessutom mäter han för lite. Han går ner 20 kilo på 4 månader och lever till stor del på smör, bröd, vatten och näringskoncentrat. Viktnedgången är önskad men alldeles för intensiv. Han blir känslig och lättpåverkad. Inte frånbehandlingen mot gulsoten gör sitt till. Nyheterna är hans kontakt med yttervärlden. Terapeuten som Felix haft under behandlingen i steg 2 har slutat, så kontakten med behandlingshemmet begränsar sig till korta telefonkontakter och besök en gång i veckan eller var 14 dag då Felix ska ha matersättning. Felix blir åter inbunden och sårbar. Han känner sig undernärd och irriterad. På nyheterna redovisas efterverkningarna av den 11 september. Olyckor, elände, konflikter och problem. Kriget mellan Israel och Palestina blossar upp. Hemma hos Felix är det fullt av aktiviteter. Men när Felix går utanför dörren möts han av isolation och främlingskap. Tystnad och ointresse. Felix lever i sin egen lilla värld. När fotbolls-VM ska börja sommaren 2002 ringer Felix till en heroinlangare i Malmö. Felix går in i ett spel som ska gå ut på att utmana ensamheten. Han tänker sig att bjuda hem heroinlangaren som ett led i att synliggöra sin ensamma strävan. Nu är heroinlangaren inte hemma så det desperata spelet som Felix startar stannar av som tur är. Även om Felix tror sig kunna säga nej till själva drogen. Felix börjar bli depressiv och hysterisk. En dag kommer tillförordnade föreståndaren på behandlingshemmet och 2 poliser hem till Felix. Grannarna har hört när Felix hållit ett av sina högljudda och irriterade tal till Israels ledare Sharon. Dessutom har Felix skällt ut en invandrare som bor grann med Felix och skrikit åt honom att åka hem dit han kommer ifrån. Felix blir transporterad till Sankt Lars mentalsjukhus i Lund. Han får stanna för observation i Sankt Lars under 2 veckor och blir medicinerad under följande halvår. Han inser att han kämpat för någonting. Möjligen är det bara överlevnad. Kanske även för att bli sedd, omtyckt och få kärlek. Han är osäker. Däremot står det klart för honom att oavsett vad han kämpat för så har han förlorat. Den första kampen, kampen om existensberättigande, det var en kamp emot. Emot sig själv och emot samhället. En lång och utdragen kamp som aldrig skulle komma att kännas riktigt klar. Nästa kamp, kampen som handlade om att vara här och nu. Det hade varit en kamp för sig själv och för välmående. Den hade han haft på behandlingshemmet och han hade vunnit den. Vunnit den med hjälp av egna ansträngningar och människor runt och ur den egna gruppen. Det förstår han. När han fattat det och sätter in det i sitt sammanhang så kommer han snart underfund med att nästa kamp då borde handla om att få vänner och känna sig accepterad, inte bara i den egna gruppen, utan också utanför den egna gruppen och i det kollektiva medvetandet. Åter i hör tar Felix beslut att han ska göra något åt sin ensamhet.